Ska vi skriva regeln då? A minus b denna gången. Så har vi a upphöjt till 2 minus 2ab. Och därmed b upphöjt till 2. Ska vi titta på a? Vi har ju a som är x. Och sen b som är 4. Upphöjt till 2. Parentes upphöjt till 2. Så har vi a upphöjt till 2. Alltså x upphöjt till 2. Minus 2. A är ju x. B är ju 4. Och därmed 4 upphöjt till 2. Så har vi. Det går upp. Min matematiska säger att det är fel nu här. Här är skvara där. Så har vi negativ 4 som är b. Kanske frågan här är nu varför jag skrev inte negativ 4 där. Jag återkommer med den. Så har vi x upphöjt till 2 minus 8x. Och därmed 16. Jag återkommer här nu då. Om jag skulle visa till er nu a plus b upphöjt till 2. Då har vi a upphöjt till 2 och därmed 2ab. Och därmed b upphöjt till 2. Ska lösa den här nu. Så har vi x minus 4. Genom att använda den här. Som vi har lärt oss från början. Så kom ihåg att vårt a är x. Och vårt b är negativ 4. Så har vi a som är x. Och därmed. X upphöjt till 2 och därmed 2. Multiplicerar med a som är x. Multiplicerar med b är ju negativ 4. Och därmed. Negativ 4. Upphöjt till 2. Så har vi x upphöjt till 2. Så har vi negativ där. Och vi har positiv där och negativ där. Så har vi negativ 8x. Och sen där har vi med 16. Det är på grund av det. Så tänk inte på tecken. Denna gången. Tänk inte på tecken denna gången. Därför om ni skriver två gånger negativ där. Så blir det fel. Okay. Men om ni vill följa den här. Vill ni bara komma ihåg den här, den här, den här. Det räcker. Den tar er långt. Okej. Okay. Jag löser båda då på något sätt. Nu ska vi titta på b. Då har vi x minus 10 upphöjt till 2. Följer vi den här så har vi x upphöjt till 2 minus 2 multiplicerar med x multiplicerar med 10. Och därmed 10 upphöjt till 2. Så jag behöver inte tänka på tecken just nu. Så är det x upphöjt till 2 minus 20x. Och därmed 100. Annat sätt är ju x minus 10. Parentes i kvadrat så är jag x upphöjt till 2. Och därmed 2 multiplicerar med x multiplicerar med negativ 10. Och därmed negativ 10 upphöjt till 2. Så får jag exakt samma. Minus 20x. Och därmed 100. Okej? Okay? C. Denna gången så löser jag bara ett sätt. Och det här sättet. Okej? Okay? Så har jag x subtraherar med 10. Aha. Med i. Parentes upphöjt till 2. Så har vi x upphöjt till 2. Minus 2. X i, alltså AB, plus i upphöjt till